Hej, hej. Hallå. Hallå, hallå. Välkomna. Hallå. Let's play söndag. Joho. Skynda, skynda. Skynda, skynda. Let's play söndag. Jag ska hugga trä. Jag ska mata mina far. Ja, gör det. Och klippa dem. Vi bygger vidare på husen idag, eller? Det är bara att köra på. Ja. Så att vi kan börja göra annat, liksom. Ja. Ta det lugnt. Ja. Är han elak? Nej, han var jättesnäll. Saxen. Jag behöver nog... Nej. Men första avsnittet blir väldigt mycket bara fixa material till hus, men så är det när man inte gör någonting off cam. Nej, jag börjar ångra det lite om jag säger så. Som vanligt. Det är aldrig som jag tänkt oss från början. Nej. Jo då, nu håller vi oss till det. Ja. Ska vi se. Det växer ju aldrig det här vetelandet, för vi är ju aldrig här. Nej, precis. Vi är bara här liksom. Den halvtimmen vi spelar in. Ja. Så växta. Kan det gå. Väx. Du får la ben mjöla. Många ben på mig och kan inte springa iväg. Och då springer iväg? Och hämta. Hämta? Ben. Från skelett? Jaha, men jag tänkte om vi hade kistan. Jaha, menar så. Jag menar så. Ja, jag har ben på mig. Jag har 3 ben på mig. Men det är ju inte här heller. Varför du ändrat dialekt helt plötsligt? Men jag är inte här heller. Jag är inte här heller. Jag är inte här heller. Heller? Väx då! Så att det här avsnittet kommer jag hugga träd och Madeleine kommer stå och tjata på veten att väx! Väx då! Ungefär så, ja. Växta! Men det kanske växer om jag börjar klippa här lite. Så. Vad var det vi skulle ha skor till, tänkte jag säga. Kor till. Ja, vad fasen. Jag antar att det är läder. Vad ska du ha läder till? Det ska vara mjölk, nej. Nej. Läder? Jag vet inte vad vi skulle ha läder till. Nej. Vad kan man göra läder? Armor? Ja, men det lär det ju inte vara. Nej, jag vet inte. Helt sjukt. Va? Ja. Kanske... Ingenting till ditt hus som du behöver läder i, liksom. Jag måste nästan gå tillbaka till avsnittet och titta. Mm. Lädertak, kanske. Nej. Lädertak. Jag går och bygger, ja. Ja, men det var lite konstigt, eller hur? Att vi hämtar kor? Ja. Ja. Jag fattar inte. Skriv i kommentarerna ni som minns. Ja, jag fattar inte. Nej, för jag minns faktiskt inte. Oj. Eller var det köttet? Att vi behöver mat? Var det? Jag får med att det var specifikt någonting med kor. Mm-hmm. Nämligen. Ja, kanske. Men, jag har väl fel. Jag vet inte. I don't know. Det lär vi märka. Men ja. Satan. Satan i gatan. Aj. Jag härmar dig lite med ditt husbygge. Jaså du. Nu vet jag inte ens vad jag har gjort själv här. Tänkte du nu då, Fredrik? Tänkte du nu då? Hur fan sen tänkte jag? Hur tänkte jag? För det där ser ju helt galet ut.
Eller? Men på riktigt. Men gör du? Vet faktiskt inte. Vi måste Men ha mattor sen. alltså hur ska jag göra med pelare? Ska jag ha samma pelare som jag har golv? Du får bestämma helt själv. Men jag gillar inte att bestämma. Det är ju jobbigt. Bra idiot. Tryck på fel knapp hela tiden. Bra. Bro, bro, bro. Nej, jag fattar inte alltså. Bröja, Skulle vi med läder till? Nej, men det är säkert mat vi ska ha. Bra. Jag tror det. Varför tog vi inte grisar? Ja, det kan man fråga sig. Nej, jag fattar faktiskt inte. Nej, inte jag heller. Ja, men så gör jag sådär hela tiden. Stockar och sen. Fick knapp igen. Får vi nog sätta en sån där. Åh nej, jag märker. Borde nog lysa upp lite här. Så att det inte kommer någon och spränger bort vårt hus. Våra Ja, hus. precis. Så kanske. Jag behöver nog mer sten. Vad har du för golv på ditt hus? Sån här bricks. Stone bricks. Vad ska du ha för färg på din matta? Men alltså, vart är det tänkt att man ska gå in då? Här eller? Vem frågar du? Jag vet inte. Var ska du ha din dörr? Är det där lustiga? Det är väl en trappa. Ja, men vart ska du ha din dörr? Min dörr ska vara här. Här typ, går man upp i en trappa här kanske? Alltså, dörren ska vara på den. Ja, just det. Här ska jag ha glas. Ska du ha två våningar? Mhm. Jag med. Lätt! Lätt alltså. Men om jag har glas så tar vi inte glas där och inte glas där. Men jag förstår inte riktigt hur jag tänkte, för det där blir inte alls snyggt. Slime! Eller ska det vara sten här? Så där tänkte jag nog. Inte heller. Jag vet inte heller hur jag tänker riktigt. En, två, tre, fyra. En, två, tre, fyra. Ska vi göra som så? Kanske. Att vi gör så där. Du har en zombie under huset. Ja, det är folk överallt. Måste lysa upp.
Man känner så himla handikappad. Man flyger runt och sätter ut facklor för annars. Ja, jag vet. Oh, vad spindlar. Tack. Har jag någon pilbåge? Jajamän, då har jag. Ja, men det där blir nog bra. Uh-oh. En zombie. Titta. Det börjar likna ett hus där uppe. Ja, en vägg eller vad? Ja, du har rest upp en vägg. En vägg har jag. Jo. Men hur blir det här då? Det kommer vara glas. Just det, för det kommer bli golv. Nähä. Oh, men jag ville ju att det skulle synas ut typ. Ja, men du gör så där och så där och så där. Du kör taktiken att du hugger ut fönster redan. Jag gör det sen. Mhm. Men då kanske det blir ojämnt, tänker jag. Men då får man vara innovativ. Mhm. Jo, men visst. Åh! En sån där liten moj. Vadå? Jockey! Har vi mer sten? När du säger sten... Kobbel. Alltså... Det lär vi ha. Nej! Har vi inte det? Jo, det har vi. Kan du lägga dem på bränning? Men det är massa sten i ugnarna också. Är det? Ja, du har väl satt det på... Aha, kan jag få dem? Ta dem själv. Ja, men. Lägg av. Ja, visst. Jag skulle bara göra någonting här, men nu... Oj, vi har byggt ut en enchantment table. Ja. Det ser man. Ja! Vad är det? Det är därför vi ska ha kor. Vi ska göra böcker. Ja! Vi ska göra bokhyllor. Jo, men visst, vet du. Ska vi gå och sova? Jaha. Ja. Jockeyn, den kommer på väg upp till dig. Ja, vad roligt. Han är kvar. Jag har ingen pilbåge. Nej, jag har inga pilar. Kom nu. Ja, men... Aha. Men det här kommer inte gå. Det är hur många som helst. Nej, kom nu. Stänger dörren efter oss. Ja, men va? Nu tyckte du det var roligt, va? Vi står 25 minuter. Oj. Är slut? Va? Är det slut, sa jag? Nej, det var ett sms. Sms. Nu ska jag... Ska du, ska jag... Nej, det gör vi sen. Ska du, ska jag, ska du, ska jag. Titta, det brinner, va? Åh, hjälp, det brinner nu. Hjälp, det brinner nu. Nej, men jag går in i nedre och samlar quartz då. Det är inget annat. Vill du hjälpa till? Ja, kan jag väl göra. Lika bra, för det kommer ta sån tid. Är det redan slut? Jag samlade ju massor till dig. Jag tror det. Jag måste skåla min låda. Jag måste du har ha knappt lagt ut något, eller? Jag måste ha lite mat. Nej, men fattar du vad det går åt med en sån här block? Mm. Oj, jag hade visst massor här. Ja, men jag sa ju det. Sorry. Jag hämtade ju det. Gör man blockningen? Inte så gjorde man inte. Kan det vara fyra då? Det var det. Och jävlar! Fredriksa. Är det här? Var det hos mig? Det var in i huset för du hade inte stängt dörren. På riktigt?
Ja. Men det var inte så mycket som förstördes. Alltså, 56 quartz fick jag bara. Ingenting med all den där quartzen. Va? Jag fick bara 56 block av alla de där. Asså. Det är ju för fasen patetiskt. Mer så. Men sluta pip. Sluta. Jag behöver mer el också. El? Ull. Det ser inte så fint ut, mitt hus. Det måste inte vara så fint. Den här servern är ingen byggaserver. Den här är det mest för att överleva. Okej. Tänker jag. Jag ska ha ett sånt modernt hus. Jag ska ha så här massa glas och grejer. Hur lätt det är. Jag ska ha ett modernt hus. Jag ska ha glas. Typ som att gamla hus har inga fönster. Jag ska ha... Bra, Fredrik. Jag vill också ha glas. Men vad... Sånt, tack. Alltså jag funderar på att inte ha mina piggar. Och här ska jag ha ett... Här ska jag ha någonting, ett fönster. Och så ska man se något roligt där. Jag vet inte vad den. Undrar vad man ska se där. Ganska mycket fönster på mitt hus. Och så tar vi ett här också. Så. Jag behöver glas. Nej, vad gjorde jag nu? Idiot. Så. Jag funderar på Fredrik. Ja, Madeleine. Om jag ska ta bort de här, den creeper under ditt hus. Piggarna, eller alltså pelarna. Om de ska vara rosa med. Vilka pelar? Ja, men de här som går ner här. På huset bara just. Här liksom. De här. Mm-hmm. Hörnen. Mm-hmm. Vad tror du om det? Oj. Det kom en creeper. Jag sa det. Men är det någon som lyssnar på mig då? Nej. Ja, men jag vet faktiskt inte. Varför vill du ha det så? För att det blir så liksom massa sten och så bara lite rosa i mitten, känns det så. Ja, men du får bygga med lite mer dimensioner. Nej! Lite mer så här, med lite mer djup. Hä? Ja, jag vet faktiskt inte. Nej. Jag tycker att du gör så som du har gjort. Och kör på. Och så får du byta sen när det börjar bli lite mer färdigt i så fall. Okej. Okay. En slime! Ja. Ta den. Ja, så! Ja, så. Ska jag ha ett stort fönster där? Nej, det ska jag inte. Det kommer se ut som ett 80-talshus det här. Du som skulle ha så modernt. Ja. Ska jag göra en liten provisorisk trappa här tror jag.
Nu måste jag nog in i Nether, tror jag. It's a candle in the window on a whole other night. I'm getting closer to my bottom. I can't fight this feeling anymore. Nu ska vi se här. Har vi något glas? Nej. Har vi sand? Ja. Bort med den jävla stenen. Vill du ha stenen eller? Va? Jaha. Du vet stenen. Yes, I can take the stain. Jag ska lätta en pool på taket. En pool? Yeah, to roll it. Vill du ha finsten, så att säga? Ja. Oh. Jag kommer härma dig massor, känner jag. Vad är det som är likt? Men så här fönstren. Ja, men vi bor ju i samma område. Det måste vara hyfsat likt. För sig. Så är det ju faktiskt. Jo, det är sant. Vad gjorde du med min sten? Jag kastade den där till dig. Gjorde du? Jajamän. Var det bara 33 stycken? Ja, i den ena ugnen, ja. Nu ska vi se hur det här ser ut. Hur det ser ut. Nu. Ska vi se. Titta. Jättefint. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8. Så, 8. Vad är det för TV-program? Jag vet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. 8. 8. I know. I know also. It's Christmas Eve. Eller hur? Ja. Eller... inte egentligen. Nej. Nej, men alltså, det är ju inte därifrån det är. Vad är det? Jag gör bort mig. Nej, jag sa till mig själv. Ska vi sova lite, kanske? Ja, det kan vi göra. Nu har jag sagt att jag ska till Nedder flera gånger här, och nu ska jag det. Men först kan vi sova. Ja. Yeah. Men jag måste ha lite mat med mig om jag ska till Nedder. Jag måste med mat. Om jag ska vara kvar här. Nej, så jag skulle följa med. Att jag redan går dumt. Glås. Men då, två till. Kämpa. Okay. En till, en till, en till, en till, en till, en till, en till.
En till. Och det går så långsamt. Fan, kan det bli 39? 16 plus 16 är 32. Nu ska vi se hur det här går till. Det kanske inte ens går. Det här kan ju se ut som skit. I can't fight this feeling. Vad gjorde jag nu? Nu gjorde jag bort mig. Nej, men vad händer om man slår sönder en sån här? Satan. Försvann den. Kan upp och klappa resor på det gjorde jag. Skitsamma. Baby, I can't fight this feeling anymore. Ooh. Nej, men det där blir väl helt okej. Okay. Ja, jag tycker faktiskt det. Jag tycker faktiskt det. Okej. Okay. Då ska vi se vad vi kan göra åt matproblemet. Ska jag breeda lite eller? Ja, tack. Kan vi göra... Har du kommit vete nu? Det kan vi göra sen när vi har gjort ordning i huset, men vi måste fixa ordentliga farmar alltså. Det ser ju för taskigt ut här. Är det någon som har en ho på sig? Nej. Men det har jag. Ja, men då så. Vad är det där? Potatis eller? Det är du som har satt det så att. Men det är inte så att jag kommer ihåg. Så att. Det är klart då. Morot var det. Det var bara en så att den här, men den var inte klar. Så här. De där kan vi sätta ut två stycken så. Så... På riktigt, jag är skithungrig. På riktigt? Nej, i spelet. På riktigt i spelet? Jag blir där dina får också. Oh, tack. Jag måste äta. Jag behöver mer trappor. Trappor. Bygger du tak redan? Tak? Nej, det är ju en trappa upp. Ja, det är så jobbigt att springa runt hela tiden. Men varför ligger det mat? Men... Jag var tvungen att grilla lite mat. Jag fattar inte. Vi har ju lite läder. Ioffs. Ioffs. Man kan inte göra trappor. Det fanns det lite mat. Vanlig sten. Fasen, vad läder vi har? Men då? Alltså? 18 stycken. Måste fixa... Vad heter det? Vad heter det? Sugar canes. Ja, men det har du ju. Ja. Men vi måste hyvla dem så att vi får papper. Ja, just det. Oj, vad många jag hade satt. Coolt. Varför händer ingenting? Jag tänker fel. Ta nedder nästa gång. Jag ser dig. Du kommer inte undan. Coola grejer verkar bli 1.7. När släpps det då? Jag tyckte inte det var länge sedan. Nej, det är bara typ
andra snapshoten som har släppts. Ja. Men massa coola biomer och grejer. Mm-hmm. Det är ju inte ens upp, vi har ju inte ens utforskat 1.6 än. Nej, vi har liksom inte gjort något där. En release efter hela tiden. Men alltså, vi kanske ska ta och rida lite pollar eller något då. Ja. Vi ska fixa hästar, ja. Det måste vi göra fort som ögat. Men du, vad dum jag är. Varför gör jag så här? Vi ska ju inte ens ha kvar den här lilla grottan, väl? Som är nu? Ja. Nej. Ja, det är kanske ett förråd sen eller någonting. Jaha. Vadå då? Nej, jag tänkte göra en väg dit. Från mitt hus, men det är ju jätteodonligt. Det behöver du inte göra. Nej. Oj. Pling plong. Pling plong. Så. Jag måste... Så här kan det ju liksom inte se ut. Hur fan gör man bokhyllan igen? Så gjorde man. Sex bokhyllor har vi. Mm. Så att... Ska vi enchanta någonting? Level 12 kommer upp i. Okay. Om jag enchantar. Jag väntar lite. Så där. Men vad bra. Jag tycker ändå vi kom en bit i det här avsnittet. Jo då. Så att... Så, nästa avsnitt kommer vi försöka kanske bygga klart husen. Kommer du tro att du kommer bli klar? Inte alltså inte helt med inredning och sånt, utan men hyfsat sådär. Jo. Så att vi kan börja ge oss ut på lite andra äventyr sen. Ja, men jag tror faktiskt lite bra. Om då siktar vi på nästa avsnitt. Att göra klart grunden så att säga på husen. Så att vi kan börja med annat. Ja. Bra! Härligt. Har vi någon fråga till tittarna? Nej. Jo, vi kan säga så här. När vi är klara med husen, vad vill ni att vi ska... göra då? Ge oss på då, ja. Som första lilla uppdrag. Kanske sticka och försöka fixa varsin häst. Fast då måste man ha sadlar. Det kan man väl inte crofta än, vad jag vet, eller? Det tror jag inte, men vi har en sadel. Har vi det? Vad fan, sen har vi fått den ifrån? Eller kan ha varit att jag tänker på... Nej, vi har ingen sadel. Kingdom of the Sky. Ja. Att jag hade en där. Ni vet vad som gäller. In och gilla på Facebook, för där får ni all information om det är någonting. Och så fort vi bara får lite fler på Facebook så kommer det bli roligare, för då kan vi snacka allihop. Ja. Tum upp, kommentera, säg vad ni vill att vi ska göra i den här serien, för att vi är som sagt bara inne och spelar den här halvtimmen som vi spelar in, så att det är ni som bestämmer. Just det. Och allt sånt roligt. Så syns vi på tisdag i Kingdom of the Sky. Får vi se om vi kan komma någonstans där. Mm. Ingen som tittar på den, men börja titta. Det börjar bli spännande nu. Ja, men jag tycker det börjar lite mot sitt slut. Vi är snart klara där. Så kör vi nästa då. Okej, nu orkar jag inte prata mer. Nej. Hej då! Hej då!